adesso. So. Oh my god, sådär allihopa. God morgon, det är dags för min vlogg. Jag ska dra till Koncept och äta frukost tänkte jag. Sen så ska jag möta upp min kusin. Och så ska vi ut och typ dricka kaffe eller någonting efter det. Häng med på den här vloggen, Neto. Hur är vädret idag? Ja, det ser ut att vara skönt väder idag faktiskt. Det står ju att det ska regna hela denna veckan också. Så jävla tråkigt alltså, fan. Neten, hallå. Ja, det är ensamma gatuhundar här också. Så synd om dem faktiskt. Hallå allihopa, vi har precis kommit till Koncept. Jag har beställt en iste. Persika, den är så jävla god och fruktig. Men vet ni vad jag har fått? Alltså de ger mig alltid en iste och ett glas, du vet. Men kolla på glaset, alltså seriöst. Vem fan ger ett sånt här glas? De har inte ens tvättat den ordentligt. Jag tänker inte dricka härifrån. Jag har också beställt mat. Tre hamburgare. Det är tre stycken små hamburgare. Och så får man pommes och dipp med. Så jag håller på att vänta på maten nu. Riktigt hungrig. Mitt huvud gör också ont, jag vet inte varför. Ja. Mm. Det är sant. Precis ätit och maten får en femma av en tia. För att kycklingen var inte så god, den var lite så här, hade smakat typ ingenting. Men jag blev i alla fall mätt. Men pommesen får 9 av 10 av mig. Jag har andfått, men nu är vi på väg upp till en kusin. De ville träffa mig så vi ska sitta där lite. Och sen efter det så kommer min kusin upp. Och sen så ska vi ut och gå till något café. 20 minutes later. Jag måste sätta på mask för att det gick förbi två personer nu och de bara maskar ner matt. Alltså att jag inte har mask. Och jag måste ha mask på. Vad fan. Jag i alla fall. Jag promenerar lite nu. Jag ska hälsa på en annan kusin. Som är äldre. Mycket äldre som inte kan typ gå. Så att jag tänkte hälsa på henne lite nu. Det är jättepromenera. Alltså det är fint att promenera. Och idag. Jag känner mig jättekonstigt typ så. Jag får ont i mitt huvud. Och jag blir andfådd när jag snackar när jag går samtidigt. Det är därför jag blir helt så. Jag måste andas. Anyways, jag ska ta på henne lite. Sen så ska jag till utsiktsplatsen. Tänkte visa er utsiktsplatsen lite. Och min kusin ringer mig hela tiden. Han vill att vi ska gå ut. Men jag känner inte för att gå ut nu. Alltså så här till café och köra runt. För mitt huvud, han kör som en galning. Mitt huvud gör runt alltså. Jag tänkte i alla fall visa lite hur Makedonien eller resan ser ut. Om ni är intresserade av det. Hon bor här uppe i detta huset. Så mysigt. Kom så snäll jag är Netto. Jag köpte juice till henne. Hennes affär är precis bredvid henne, men jag tänkte jag vill ändå köpa något och jag vill ändå komma med någonting. För det är tråkigt och taskigt att inte komma med någonting. Så jag träffat henne på ett år typ. Det är synd faktiskt. Jag hoppas hon är hemma. Gänge! Eisa! Heide! Bilarsan Kimjan! Buru! Kimjan! Maskajden! Kimjan! A few inches later. Jag har precis varit hos henne och hon kände inte igen mig när jag kom dit, i alla fall med masken. För jag kom så här och så tittade hon bara hej. Jag bara hej, känner du inte igen mig? När hon bara vem är du? Så hon trodde jag var en granne, gud så jävla rolig. Sen kände hon igen mig, så jävla kul. Nej, det var i alla fall trevligt. Och jag har tagit ett foto med henne här i bilden. Jag måste ha ett bild. Hon sa att hon blir 70 i år. Den 17 december blir hon 70 år. Fy fan. Ja, hon ser fortfarande ung ut för mig så det är bra.
herregud, jag orkar inte gå. Kolla vilken backe. Så jag håller på att dö på riktigt. Oh my fucking god. Nu ska jag visa var min lägenhet är. Kolla noga nu här, pior. Den där. Där. Där lägenheten med rött tak, ser ni? Där är vår lägenhet längst upp. Nu har vi äntligen kommit hit. Nu ska vi kolla på utsikten i Resne. Här är utsikten i Resen. Så jävla fint. Det är inte så stor stad, men ändå. Stranden ligger där borta. Min kusin ska komma och hämta upp mig nu. Så jag ska börja gå neråt. Han ska hämta upp mig och så ska vi åka till stranden. Ja, vi ska inte bada tyvärr, det är skitkallt ute. Han är hungrig så han frågade om jag är hungrig. Men jag är inte hungrig så jag ska följa med honom bara för att umgås. Ta någonting att dricka. Så ja, vi ses där. När farsen löst. Nu. Hä? Nu. Hit, ja. Sen. Tanner har precis släppt av mig, alltså min kusin. Och nu ska jag bara gå och handla lite nötter. Alltså solroskran, jag måste ha solroskran. Fy fan vad gott. Och Resnes bästa sån choklad, alltså nötter ställe. Nu ska jag visa. Jag kan få min märka. Ja. Level 30.6. Yes, jag har precis handlat lite dricka. Och mina gårnöt och peja. Och det är helt mörkt här i trappan nu, fy fan. Har de party här eller? De här är de första i Makedonien som har lampor. Alltså jag lovar. De ni såg precis som hade lampor, det är de första i Makedonien som har lampor. Jag har inte sett någon här ha lampor på sin trädgård. Alltså skitkonstigt alltså. Så jag ser ut som Valak i skuggan, för fan. Ja, det är sant, ibland jag blir rädd för min egen skugga för att jag ser ut som Valak. Jag vet inte varför. Nu ska jag upp till mina kusiner. Vi ska ha sån middag nu, kvällsmat. Vi ska äta tillsammans. Och sen efter det vet jag faktiskt inte vad vi ska göra. Så jag tänkte avsluta den här vloggen nu. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Glöm inte att trycka tummen upp, kommentera, prenumerera. Så ses vi i nästa video. Bye!